Velkommen til møte om produksjon i Norge. Tema antibiotikaproduksjon og modulære fabrikker. Og som Iselin akkurat sa, så blir møtet tatt opp. Vi har her kombinert to temaområder som vi vet at viktige, og som vi vet at det stor interesse for. Det ene tema antibiotikaproduksjon. I disse koronatider så vet vi jo at Norge har hatt mangel på ulike legemidler. Det kan komme mangel på ulike legemidler, og dette med antibiotika og mangelsituasjoner har kommet høyt opp på myndighetenes agenda. Så i dag så har vi lyst til å være med på å belyse dette tema fra to ulike vinkler. Ene vinkelen Arne Petter Sanne som kommer og forteller om myndighetenes arbeid og det arbeidet som nå ledes fra helsedirektoratet. Og den andre vinkelen det fra en industribedriftsside, Cellia, tidligere Alpharma, som produserte antibiotika i Norge tidligere, og som fremdeles sitter på mye kunnskap og kompetanse. Siste del av møtet fokusert på bygging av fleksible modulære fabrikker, laboratorier og annen tung infrastruktur. Mtunga og Afri nye medlemmer i The Life Science Cluster og vil vise fram hvordan de arbeider med en ganske ny måte å tenke modulbasert bygging av tung infrastruktur med antibiotika som et case. Da har de et helt konkret case å vise fram hvordan de arbeider. Arne Petter Sanne, som skal snakke først, representerer nå helsedirektoratet. Han var tidligere i Legemiddelverket og ledet prosjektproduksjon. Vi i The Life Science Cluster og legemiddelindustrien satt med fra industriens side, og der ble vi forespurt om å levere på to spørsmål. Kan industrien bidra på kort og lang sikt, og hvordan opprettholde produksjonskompetanse i Norge? I prosjektproduksjon var også antibiotikaproduksjon et eget delpunkt. Det nå tildelt 15 millioner kroner for videre utredning av mulighetsrommet. Arne Petter Sanne leder dette arbeidet fra helsedirektoratet, og forteller nærmere om hva dette går ut på. Så Arne Petter, scenen din. Tusen takk, Hanne Mette. Takk for invitasjonen og mulighet for å informere litt om prosjekt produksjon antibiotika, som nylig etablert. Jeg skal prøve å dele en presentasjon med dere. Som vil gi en viss innsikt i hvordan vi har tenkt å jobbe med prosjektet i det kommende året. Hvordan vi organisert og litt om bakgrunnen. Så som Anne Mette innledet med, så dette prosjektet en oppfølging og videreføring av et prosjekt som ble ledet fra Legemiddelverket og avsluttet i slutten av september i år. Hvor en av sporene for videre arbeid var muligheter for antibiotikaproduksjon i Norge. Dette springer ut fra den sårbarheten vi har avdekket den siste tiden med legemidler generelt, og da nå i dette tilfellet antibiotika spesielt, som et grunnleggende og viktig legemiddel for det norske markedet og norske pasienter. Vi har etablert prosjektet helt nylig, og jeg tenkte jeg skulle fortelle dere litt om mandatet, og som sagt organisering, litt om planene fremover, og hvordan vi ser for oss nå, på dette tidspunktet tidlig i prosjektfasen, hva en såkalt mulighetsstudie kan inneholde. Dette mandatet som ble gitt fra Helse- og omsorgsdepartementet til Helsedirektoratet. Og som dere ser så det et mandat som inneholder mye. Det i utgangspunktet et arbeid som skal da som sagt ledes fra Helsedirektoratet med deltakelse fra Statens legemiddelverk. De regionale helseforetakene, industrien og andre relevante offentlige og private aktører.
Og denne studien skal kartlegge, som det står, nasjonale og internasjonale markedsforhold. Og videre skal studien vurdere hvordan norsk produksjon av antibiotika, inkludert produksjon og innkjøp av API, kan etableres, finansieres og organiseres for å styrke legemiddelberedskapen. Så skal vi videre i prosjektet vurdere vilkår for bærekraftig produksjon. Og så langt så har vi definert bærekraftig produksjon, i hvert fall langs to akser. Det første går på miljø og en ren produksjon, og det andre går på det mer økonomiske aspektet, ved at en produksjon skal være bærekraftig i den forstand at den skal være lønnsom og drivverdig over tid. Så skal vi også i prosjektet vurdere juridiske og økonomiske forutsetninger og rammevilkår knyttet til mulige modeller for etablering og finansiering. Og vi skal gjøre en konkret vurdering av hvorvidt og på hvilken måte støtteordninger og eksisterende næringspolitiske virkemiddelapparat og innkjøpsmekanismer kan benyttes. Og studien skal bidra til å avklare både investeringsbehov og mulig fordeling av investeringskostnader mellom aktørene, inkludert mulighet for offentlig-privat samarbeid. Så skal vi kartlegge mulighet for samarbeid med andre nordiske og europeiske land om relevante internasjonale organisasjoner. Mulige stordriftsfordeler ved nordisk og europeisk samarbeid skal vurderes, og leveransen skal inneholde klare anbefalinger og tiltak. Så det er da mandatet, som dere ser og hører, mange fasetter og mye som ligger bak disse få avsnittene. Måten vi har valgt å organisere prosjektet på er, som dere ser i denne oversikten, en styringsgruppe som ledes av divisjonsdirektør Johan Torgersen i Helsedirektoratet, med Morten Gressli som avdelingsdirektør og prosjekteier i direktoratet. Så har vi med oss Saya Arabi, som er områdedirektør i Legemiddelverket. Ulf Reidar Dale, som er fagdirektør i FHI, og en representant fra regionale helseforetakene, og Christian Krogshus, som da representerer primærhelsetjenesten, han kommer fra Moss kommune, og så videre Katrine Kaptevill fra Innovasjon Norge, og Karin Øyas fra SIVA. De to sistnevnte da som representanter for underliggende etater til Nærings- og fiskeridepartementet. Så har vi, som dere ser, en relativt stor prosjektgruppe som består av en del interne ressurser fra Helsedirektoratet som representerer ulike fagområder og avdelinger i direktoratet. Det er på venstre side i prosjektgruppeboksen. Og så har vi også med oss viktige fagpersoner og viktig kompetanse fra utenfor Helsedirektoratet, med Kristine Årdal fra Folkehelseinstituttet, Jo Klavenes fra Farmasi Universitetet i Oslo, Håvard Kirkevold fra Mangelsenteret for spesialisthelsetjenesten, Marion Netland, som kommer fra Antibiotikasenteret for spesialist, og Sigurd Høie, som kommer fra Antibiotikasenteret for primærhelsetjenesten. Så har vi også med oss ytterligere to viktige ressurser fra SINTEF, Håvard Sletta, i forbindelse med industriell bioteknologi, og Alf Glein Melby, også SINTEF, som representerer produksjonsteknologi. Og til slutt, men ikke minst, Monica Larsen fra LMI, og Hanne Mette fra The Life Science Cluster. Så som dere ser, så har vi en sammensetning som består av både helse og næring, og privat og offentlig, noe vi mener er viktig når vi skal jobbe videre med dette mangeslungne prosjektet. Og så har vi videre en referansegruppe som er definert utifra, som er valgt ut fra spesiell kompetanse. Og det er en gruppe som får til gjennomlesning deler av mulighetsstudien etter hvert som den arbeides frem,
og ressurspersoner vi kan rådføre oss med underveis i prosjektet. Også bestående av personer fra både privat og offentlig, og fra helse og næring. Så tenkte jeg skulle si bare noen få ord om hvordan vi har lagt opp arbeidet, uten å gå i detalj. Dette er en milepælsplan som tar oss fra i dag og frem til november 2021, hvor denne mulighetsstudien skal leveres til Helse- og omsorgsdepartementet. Og hvis vi kort ser for oss nå denne fasen vi er inne i, som vi har kalt etableringsfasen, hvor noe av det viktigste vi gjør er å diskutere oss frem til hvilke type antibiotika prosjektet skal omfatte. Så vi er i ferd med å jobbe frem et sett med kriterier for å definere da hvilke type antibiotika prosjektet skal jobbe videre med. Så skal vi i løpet av januar ha på plass avtale med eksterne leverandører. Vi har innsett at vi er nødt til å hente inn informasjon og analyser på to områder. Det første området er marked, så vi lyser ut sannsynligvis i løpet av uken et oppdrag i forhold til å belyse markedet for antibiotika. Ikke bare i Norge og Norden, men også utenfor Norden. Og det arbeidet vil også omfatte en konkurranseanalyse, en konkurrentanalyse. Så vi er spent på hvilke type informasjon vi får inn. Denne informasjonen danner jo grunnlag da for det videre arbeidet. Så ønsker vi tidlig i fasen å få etablert en struktur på mulighetsstudien. Og videre en forankring hos oppdragsgiver i løpet av januar måned, som gir oss trygghet på at vi er på rett vei i forhold til hvilke forventninger som ligger bak mandatet. Så det er den fasen vi er i nå. Jeg går ikke gjennom de andre fasene, men dere ser utover så er det da delstudier som skal skrives, og det hele skal syes sammen og forankres hos de ulike interessentene. Så til slutt vil jeg bare si noen få ord om hvordan vi foreløpig ser for oss denne mulighetsstudien, som langt på vei kan ses på som en form for en forretningsplan. Kanskje i tillegg til en forretningsplan med et samfunnsøkonomisk element. Så teksten til venstre her er for så vidt utdrag fra mandatet som vi var gjennom innledningsvis. Og så tenker vi foreløpig i hvert fall at vi skal se på denne mulighetsstudien som illustrert på høyre side av bildet, og vi må se på tilgang til råvarer. Vi må også ta stilling til om vi skal legge opp til produksjon av API og annet råstoff, eller om vi bare skal konsentrere oss om ferdig produkt. Vi må se på selve produksjonsfasiliteten. Den må være miljøvennlig og effektiv og fleksibel. Og i denne delen kommer vi inn på å estimere investeringsbehovet. Vi kommer inn på ulike eierskapsmodeller. Vi tenker det er viktig å vurdere i prosjektet. Hvor vi på det ene enden av skalaen har et rent statlig eid selskap som produserer. Og den andre enden av skalaen et rent privat selskap. Og noe i midten som kanskje er en modell hvor vi har en minoritetseierskap fra staten. Det er i hvert fall vurderinger og ulike modeller prosjektet skal se nærmere på. Så må vi si noe om hvordan arbeidet og selve produksjonen skal organiseres, hvilke prosesser som dette anlegget skal inneholde. I så måte så er det viktig hva SINTEF kan bidra med i forhold til det siste innenfor produksjonsteknologier. Og fleksibilitet i forhold til da eventuelt å produsere flere grupper med antibiotika i samme anlegg. Og sist men ikke minst, som nevnt, så må vi ha en innsikt i hvilke marked som finnes, også utenfor Norden. Og vi følger spor også langs muligheter for å skaffe kunder som da for eksempel det globale fondet,
som kjøper inn medisiner for blant annet tuberkulose. Kanskje noe av de antibiotikaene vi kan produsere i Norge kan dekke noe av det behovet det globale fondet er å forsyne markedet for tuberkulosemedisiner. Men det er for tidlig å si, men vi ser i hvert fall på den type muligheter også for å beskrive et marked. Så det var det jeg hadde tenkt å si innledningsvis om prosjektet. Som dere skjønner så er vi i startfasen og ser frem til et veldig spennende og krevende arbeid sammen med mange flinke ressurser, både eksterne og interne, og både fra næringssiden og helsesiden. Tusen takk, Arne Petter. Vi samler opp litt spørsmål til slutt, men det har kommet et veldig konkret spørsmål som jeg tenker det greit å ta med en gang her, og det fra Magnus Larsen. Er referansegruppen satt, eller er det fortsatt åpning for private aktører å bidra her? Den er ikke satt. Så vi går gjerne i dialog med de ressurser som ønsker å spille inn i prosjektet. Så den er absolutt ikke satt, så det er bare å ta kontakt. Var det greit svar? Det var et fint svar. Og vi kan gjerne formidle mailadressen din til deltakerne etterpå, kanskje? Hvis, ja, det kan du gjøre. Da sier vi tusen takk til deg, Arne Petter, og jeg sikker på at du får muligheten til å fortelle om dette i mange ulike fora fremover, for dette det stor interesse for, og mange som er interessert. Ja. Og så går vi videre til neste post på programmet, som jo er knyttet til nye måter å bygge avanserte laboratorier, fabrikker og til og med oljeplattformer på, som kanskje var deres intro her i Norge, men hvor dere så at den kunnskapen og kompetansen dere sitter på kan brukes på mange andre avanserte bygg. Afri og Mtunga ble medlemmer i Life Science Clusteret nå tidligere i år. Og for å kunne vise fram hva dere sammen kan bidra med, så foreslo vi da et konkret scenario, og vi understreker igjen at dette jo også en slags mulighetsstudie, så det ikke noen bestilling til dere på noe bygg, og man må ikke se på dette som en fasit for hvordan en antibiotikafabrikk skal se ut, men heller å se på noen muligheter, noen utfordringer, og som Nora var inne på, hvordan kan man gjøre ting sammen eller ikke sammen i ulike bygg. Så da vil jeg ønske velkommen til Lars Gunnar Valenius og Ann-Britt Trogen fra Mtunga, og Lars Wikstrøm og Katrin Hedvald fra Afri. Så da overlater jeg scenen til dere. Tack så mycket Hanne Mette och tack för att vi har fått den här möjligheten att få prata för klustret och dess medlemmar på temat of preparation for an antibiotic manufacturing facility som vi har valt att kalla vårt program för. Vi då, det är de här två företagen, Entron Solutions och Afri. Och vi har ju då ett samarbete i syfte att kunna erbjuda marknaden ett fulltäckande erbjudan inom life science-området då, och det tänker vi återkomma alldeles strax till. Lite kort om vad vi ska prata om idag då. Vi kommer börja med en kort företagspresentation av respektive bolag. Därefter kommer vi ha en genomgång av de regelverk som måste efterlevas när man sätter upp en sån anläggning. Vi kommer att ha ett block om facility och process. Vi kommer gå igenom tillverkningsprocessen. Vi kommer att prata om det kvalitetsarbete som krävs under genomförandet och under tillverkning. Som vi kallar för quality assurance. Sen kommer vi till ett block där vi går igenom själva projektgenomförandet, vad som görs i de olika projektfaserna när man väl startar en genomförande av ett sånt här byggnation. Vi kommer berätta om det modulära konceptet med dess möjligheter och sen avslutar vi då med en tänkt projektorganisation
Men lite kort först en presentation om oss som ska prata då idag då. Och jag tänkte väl börja med mig själv då. Jag heter Lars-Gunnar Valenius. Jag jobbar för M-Tunnel Solutions. Och sitter då som engineering manager i våra modulära projektleveranser. Jag har arbetat 17 år med modulprojekt, varav 10 år inom just farmaprojekt och specifikt. Under hela min yrkesverksamma karriär då så har jag jobbat med projektering av stora industriprojekt då, totalt 25 år. Då lämnar jag över till Stefan som får fortsätta. Tack så mycket Lars-Gunnar. Stefan Olofsson heter jag. Jag har mer än 20 års erfarenhet från läkemedelsindustrin. Där hälften är i produktion av torra läkemedel, främst tabletter och främst som produktionschef. Den andra hälften, cirka 10 år som key account manager och försäljningschef för alla kunder i Norden på Recipharm. Min roll på AFRI är som ansvarig för projektförsäljning inom Pharma. Vidare över till Anders. Tack Stefan. Anders Ernblad heter jag. Jag arbetar som senior projektledare på AFRI och har ägnat de mer än senaste 20 åren med att jobba med projekt för pharma och biofarma. Bland annat för företag som AstraZeneca och Novo Nordisk. Och så lämnar jag då vidare till min kollega Maria. Anders. Jag heter Maria Johansson. Jag ansvarar för kvalitet inom vårt affärsområde Food och Pharma här på AFRI. Jag har arbetat mer än 30 år inom pharma, biofarma och medical device-industrin. Och med projekt de senaste 20 åren. Och har varit med och validerat in nya anläggningar åt Fresenius Kabi, Galderma och Biogen. Och jag lämnar över till min kollega Lars Wikström. Hej, hej. Lars Wikström heter jag. Jag har 28 års erfarenhet från projektering av produktionsanläggningar för läkemedel. Jag jobbar idag med marknadsföring och projektförsäljning. Min specialitet är processdesign och ta fram kostnadsestimat och tidplaner för genomförande projekt. Då lämnar jag över till Lars-Gunnar och Stefan. Ja, vi ska presentera också de här två företagen. M-Tunga Solutions, då, det är ett svenskt företag, men vi är till 100% ägda av den norska Moreld-gruppen. Vi har vårt ursprung då i offshore-industrins saga. Vi började 1974 och har sedan dess levererat över 80 stora living quarters eller boligmoduler som ni säger på norska. Och alla de här projekten har ju gått åt offshore-industrin. Dessutom sedan slutet på 80-talet så kom vi in på just farmaindustrin där man såg en möjlighet också leverera fabriker modulärt. Och där har vi under 25 års tid levererat 35 stora modulära fabriker världen över. Totalt sett har då M-Tunga, vi har levererat över 5500 moduler eller omräknat i kvadratmeter, 200 000 kvadratmeter färdiga byggnader till kunder. Norge, Nordsjön, USA, Kaspiska havet, Europa, Asien är ju och har varit stora marknader för våra projektleveranser. Och till Norge, några kända exempel på leveranser de senaste 5 åren är Bolig-modul till Johan Sverdrup, Edvard Grieg och Martin Linge, oljefältet. Vi har egna resurser i huset, både vad det gäller engineering, inköp och tillverkning. Och nu tillsammans med AFRI så blir vi otroligt starkt team på life science-området, vilket känns väldigt inspirerande. Då lämnar jag över till Stefan igen som får berätta om AFRI. Yes, tack så mycket. Varsågod här. Vi på AFRI, vi är 17 000 teknik, design och rådgivningskonsulter som levererar både bemanning och projekt i fler än 100 länder. Och vi har kontor i mer än 40 av dessa länder. Till exempel så levererade vi på AFRI, vi var huvudansvariga för utbyggnaden av Gardermoen i Norge, i Oslo.
Ett projekt som höll på i cirka 8 år och blev klart alldeles nyligen, ja, 2017. Inom life science har vi också ett stort engagemang, och bara inom pharma så har vi fler än 400 konsulter, vilket gör oss till näst störst i Norden i detta område. Inom Foden Pharma då ungefär så levererar vi ungefär hälften av vår omsättning i projektform, och andra hälften är bemanning. Ledord på AFRY är just nu väldigt starkt inriktat mot digitalisering och hållbarhet. Det genomsyrar alla våra områden och erbjudanden. Över till Lars Gunnar. Ja, det här var ju en introduktion, och nu kommer vi över till själva presentationen. Vi kommer gå igenom allt ifrån regelverk, hur man tillverkar ett läkemedel, till hur man bygger en fabrik och bemannar projektorganisation och lyckas med detta. Men vi ska börja med de regulatoriska utmaningarna som Stefan kommer berätta om. Om de regelverk som vi möter och som projekten ska förhålla sig till. Varsågod. Tack så mycket. Vägen till en fabrik som levererar antibiotika, alltså från API, den aktiva ingrediensen, till färdigformulerad produkt, har en hel del regulatoriska utmaningar. Dels i form av patent, som i och för sig har gått ut för de allra flesta antibiotika. Men det kan finnas andra skydd som skapats för att hindra andra att tillverka deras produkter. Det kan vara att skydda en specifik detalj i tillverkningsprocessen eller en specifik komponent i produkten som förbättrar ett läkemedelsfunktion. Och patenten för en produkt kan se olika ut för olika marknader som produkten ska säljas på. Men det är klart, det vilar på den som är ansvarig för tillverkningen att utreda om det finns patent att ta hänsyn till eller inte. Vi kan ta nästa bild, Lars-Gunnar. Tack. När det gäller regulatoriska krav för att få tillstånd att tillverka läkemedel, så är det respektive lands läkemedelsverk som utfärdar tillverkningstillstånd. I EU har vi ett gemensamt regelverk, men varje land utfärdar själv tillstånd för tillverkningen i det egna landet. Och i Norge till exempel har man ett MRA med EU, Mutual Recognition Agreement, vilket i praktiken innebär att man ansluter sig till EUs regelverk i de allra flesta fallen. När det gäller tillverkning av API jämfört med färdig produkt, så skiljer sig kraven åt för att få tillverkningstillstånd. Men det är fortfarande Läkemedelsverket som utfärdar tillstånden, och de inspekterar även tillverkningen regelbundet för att säkerställa den regulatoriska efterlevnaden. Och som Nora var inne på här, när det gäller dedikerad anläggning, så är det så att för antibiotika så gäller att ingen annan typ av produkt än just antibiotika får tillverkas i samma anläggning. Om man får med andra ord inte tillverka antibiotika i samma anläggning som till exempel smärtstillande paracetamol. Det är noggrant styrt. Vi kan ta nästa bild, Lars-Gunnar. Tack så mycket. För att få sälja ett läkemedel på marknaden krävs ett särskilt tillstånd. Och med det tillståndet så blir man MAH, Market Authorization Holder. Vilket innefattar att man har det fulla ansvaret för just det läkemedlet. Man är ansvarig för att produkten tillverkas enligt givet tillstånd och även kontinuerligt produktens kvalitet. Det innebär att man som MAH även hanterar reklamationer och eventuella brister som uppstår längs vägen. Och den här hanteringen är noggrant reglerad och inspekteras regelbundet av myndigheterna det också. Vi kan ta nästa bild. Tack så mycket. Den underliggande dokumentationen för att kunna söka om att få ett MAH är omfattande. Allt finns samlat i en file, och den är indelad i 5 moduler. Och i de här modulerna sammanställs allt från den eller de aktuella marknadernas krav och omständigheter som produkten ska säljas på. Den innehåller en komplett översikt över de kliniska och icke-kliniska studierna som ligger till grund för läkemedlet, och även rapporter från respektive studie. I filen anges också information i form av kemisk, farmaceutisk, biologisk dokumentation, bland annat med en detaljerad beskrivning av hur och av vem den aktuella API och läkemedlet ska tillverkas.
Och nästan alltid så sker tillverkning i batch, i form av batcher. Dessutom så anges hur produkten ska testas för att verifiera att den möter de specifikationer som satts upp. Vi kommer få höra mer om hur kvaliteten säkras och hur testning utförs av Maria om en liten stund. Men en sån här file kan man antingen bygga upp själv eller så kan man förvärva den. Men en file är ett levande dokument och en godkänd file måste leda till att läkemedel levereras till marknaden inom 3 år från godkännande. Detta regleras i en så kallad sunset clause. Om inget läkemedel levereras till marknaden inom 3 år från godkännande eller har ett uppehåll av leveranser i 3 hela år så förverkas filen. Så det går alltså inte att ligga och tjuvhålla på en file och ha den och inte leverera. Vi kan byta bild igen. Om man vill bygga upp en file själv så finns det mycket information att hämta i öppna källor och man kan referera till originalprodukten. Man behöver inte göra om allt arbete. Trots det så behöver normalt en bioekvivalent studie genomföras som visar hur stor andel av en API som du intar, ofta inbakad i en tablett och sen ska det tas upp i kroppen, och hur stor andel av den här APIn hamnar i blodet. Det måste påvisas. Men för ett läkemedel som ges direkt in i blodet, som vi också såg Nora berättade om här tidigare, så behöver man normalt inte genomföra en bioekvivalent studie, för då går det ju direkt ut i blodet. Vi kan byta bild igen, Lars-Gunnar. När en file har skapats så tas oftast API och produkt fram i labbskala, vilket innebär att tillverkningsprocessen måste skalas upp när den ska tillverkas för försäljning. Och Anders kommer berätta mer om hur själva tillverkningen går till om en stund. Men när man skalar upp tillverkningsprocessen så måste man kunna påvisa att produkten kontinuerligt klarar att möta alla specifikationer. Normalt bevisar man det genom att tillverka ett antal batcher i rad där alla batcher helt och hållet ska uppfylla samtliga specifikationer. Och för dessa batcher görs även en hållbarhetsstudie för att fastställa produktens hållbarhet. Och all information om den uppskalade processen förs in i filen. Som sagt, det är ett levande dokument. Bra, med detta lämnar jag över till dig, Anders, för att få höra mer om antibiotika och tillverkning. Tack för det, Stefan. Ja, jag tänkte då prata lite om själva processen, tillverkningsprocessen för antibiotika och specifikt penicillinbaserade antibiotika. Och också om anläggningar för den här typen av tillverkning. Så om vi kör nästa bild där, Oskar. Jag tänkte vi kan börja med att sätta saker och ting lite i perspektiv. De allra flesta av er kanske känner till det, men upptäckten av penicillinet, den gjordes ju av Alexander Fleming 1928, mer eller mindre som en slump när man upptäckte att produkter ifrån metabolismen hos en speciell mikroorganism, svamp, faktiskt hade en bakteriedödande effekt. Sen tog det några år fram till 1941 innan man hade utvecklat en kommersiell produktionsprocess för det här, och det var ett arbete som genomfördes av framförallt av 2 andra forskare, Howard Florey och Ernest Chain, och tillsammans fick de här 3 herrarna Nobelpriset i medicin 1945 för sin så upptäckten av penicillin och för utveckling av den här processen. Kan vi ta nästa bild? Men vi kommer tillbaka egentligen till det som Nora pratade om och titta på vilka är de vanligaste typerna av antibiotika och penicillinprodukter framför allt. När jag nu pratar om process och så vidare, så är det ju de här beta-laktam-antibiotikerna som vi pratar om. Beta-laktam är ju den molekyl som vi ser längst upp till vänster. 2-acetidinon, den enklaste varianten av den här lilla fyrkantiga kemiska föreningen. Och den återkommer ju i det vanliga penicillinet och även i de andra varianterna av de här beta-laktam-baserade antibiotikerna. Så att det är ju så att säga samma utgångsmolekyl man har egentligen för i stort sett alla
de här beta-lactam-baserade molekylerna och terapierna som vi kommer att komma tillbaka till. Men om vi då ska titta på själva processen, Lars-Gunnar, nästa bild. Så är det ju så att processen, grundprocessen är ju faktiskt densamma i princip för tillverkning av alla de här produkterna. Det bygger på fermentering, jäsning av mikroorganismer. Det som skiljer för att tillverka olika kommersiella varianter, det är ju vilken mikroorganism är det man utgår ifrån. Hur sammansättningen på den media man använder för att, så att säga, mata den här mikroorganismen. Och hur de processer, nedströms, upprening och extraktion ser ut. Vi går vidare till nästa bild. Det här är då en generaliserad processflöde för tillverkning och framtagning av den aktiva substansen, API:n, för de här beta-laktambaserade antibiotikerna, penicillin. Och kärn, så att säga, i mitten och i kärnfunktionen här, det är ju den fermentorn där den stora delen av processen sker. Men man startar ju processen, som ni ser längst upp till höger, egentligen med att man har mikroorganismer i väldigt liten mängd i en flaska helt enkelt. Som man sen då bygger upp genom ett antal steg i sidtankar tills man har en tillräckligt stor volym av den här biomassan, mikroorganismer, som man då satsar i sin fermentor. Och i fermentorn så tillsätter man mer media och mikroorganismerna växer till sig, och i metabolismen när de växer till sig så tillverkar de då, eller så skapar de då de här penicillinmolekylerna eller de beta-laktammolekylerna man är ute efter. Och när man har fått en tillräckligt stor mängd celler och en tillräckligt stor mängd produkt så tar man ut det ifrån fermentorn till ett filter, eller det kan också vara en separator där man separerar biomassan ifrån ifrån produkten, beta-laktamen. Produkten tar man sedan vidare i ett antal reningssteg med extraktion, kristallisering. Och sen torkar du kristallerna och då får man ett rent pulver med sin aktiva substans som man då kan ta vidare till vidare processning. Nästa sida. Och Nora var ju inne på det tidigare. Det finns ju olika formuleringar för de här produkterna som man då kan göra för att patienten ska kunna ta medicinen på ett effektivt sätt. Och de tre vanligaste som räknas upp i Noras presentation, det är ju då en tablett eller en vätskeformig, en syrup som man säger på engelska. Eller då en frystorkad i vial för intravenös upptagning. Och de här processerna, om man tittar på dem, skiljer sig egentligen inte från annan tillverkning av tabletter eller vätskeformiga eller fyllda och frystorkade produkter. Tablettmässigt måste du ska väga upp och dismensera, mixa, blanda, granulera, torka och slå tablett av din produkt. I vissa fall lägger man också på en coating på utsidan. Den våta formuleringen, vätskan, är egentligen ganska enkel. Du blandar dina torra produkter i princip med vatten och fyller dem på en flaska. Och vad det gäller fyllning, aseptisk fyllning och frysning, så gör man också en våt formulering, en blandning i vätska. Du fyller det aseptiskt i vialer, frystorkar dem och sätter på en cap och tvättar vialerna. Och i alla tre fallen så har man ju efter de här formuleringsprocesserna såklart en förpackningsprocess där du förpackar dina slutprodukter i en slutförpackning, en kartong eller vad det nu var. Kan gå vidare eller skulle du? Både Nora och Stefan har ju redan varit inne på det. Det finns väldigt, väldigt strikta krav vad det gäller själva faciliteterna för den här typen av produkter. Tittar vi på EU-GMP, alltså GMP-kraven i Europa, så är det faktiskt
Så att betalaktamer är den enda substans som explicit nämns vid namn och där det tydligt står att de ska tillverkas i dedikerade faciliteter. Samma sak står det i USA, alltså FDA:s GMP. Det ska vara en dedikerad anläggning för den tillverkning av den här typen av produkter. Vidare då, Gunnar. Och det kan man också se, jag har tagit några exempel här från inspektioner som FDA har gjort runt om i världen och där man faktiskt har utfärdat warning letters, det vill säga att man inte får tillverka vidare och leverera till USA baserat på att man har haft sammanblandning och kontaminering av produkter, alltså vanliga andra produkter med penicillin. Och det har skett på flera olika ställen, bland annat som ni kan se här i Turkiet 2019, i Strängnäs i Sverige 2003 och i England 2015. Nästa bild, tack. Så det gör ju att huvudutmaningarna när man ska bygga en anläggning för betalaktanbaserad antibiotika, de handlar om containment, det vill säga att man måste innesluta sin process på ett sådant sätt att du inte får ut betalaktamer i ventilationssystem och annat. Det handlar om korskontaminering, det vill säga att man måste undvika att man får kontaminerar en annan batch eller en annan produkt med betalaktamer. Och det handlar som sagt om separering och dedikerade anläggningar. Man måste ha egna anläggningar för tillverkning av betalaktam. Man får inte ha det i sammanhang med något annat. Och grunden och anledningen till det är helt enkelt att betalaktamer är väldigt, väldigt lätta att bli hypersensitiv mot. Och man kan få allergiska reaktioner, kraftiga allergiska reaktioner som i värsta fall kan faktiskt leda till döden. Och väldigt små mängder av betalaktam har den här effekten. Så att därför måste man hålla den här produkten separerad ifrån andra produkter. Nästa bild, tack. Avslutningsvis tänkte jag bara nämna lite om det här med utveckling och pilotanläggningar. Stefan var inne på det redan tidigare. Att man så att säga i utvecklingen och i registreringen av läkemedel gärna vill tillverka mindre mängder för sina kliniska studier. Så därför vill man ju ofta i anslutning till sin fullskaleproduktion ha en pilotanläggning. Och ledordet när det gäller pilotanläggningar är ju flexibilitet. Och flexibilitet när vi pratar om den här typen av tillverkning av betalaktamer och fermentering, det handlar ju om att kunna tillverka olika typer av media, alltså ha en flexibel mediatillverkning. Att ha bioreaktorer eller fermentorer av olika storlekar och volymer för att kunna skala upp och testa sina processer. Och att ha en flexibilitet i olika typer av närströms reningsprocesser för att kunna testa olika reningsprocesser i närström. Så att när man ska designa en pilotanläggning så är det ju viktigt att man då tittar på att man får en flexibilitet vad det gäller sina rum. Flexibla rum med flexibel layout. Man använder gärna mobil utrustning som man kan ta in och ut för att testa olika typer av processer. Och en möjlighet är ju att använda det man kallar för single use technology, det vill säga utrustning där man inte har ståltankar och stålrör utan istället har plastpåsar, plastslangar som man kan koppla ihop flexibelt. Och dessutom undviker man utmaningar vad det gäller rengöring eftersom du inte behöver rengöra några stålkärl på det viset. Med det tänkte jag då lämna vidare till Maria som kommer att prata om det här med kvalitetssäkring i den här typen av produktion och projekt. Tack Anders. När man har definierat sin produkt och sin produktionsprocess, precis som de har berättat här innan, så ska man ju då bygga och sin fabrik, sitt labb och välja sin utrustning.
Men enligt GMP så måste man ju också ha kontroll på hela anläggningen och därför så måste du ha ett kvalitetssystem. Och för att illustrera det har jag delat upp det i 4 delar. Du har ditt governance-system eller ditt ledningssystem som främst oftast ägs av kvalitetsavdelningen. Där du har din dokumenthantering, dina instruktioner. Där du bland annat har din ändringskontroll, din avvikelsehantering, din valideringsprocess och också hur du hanterar risker då för din produkt och din personal. I nästa del, Facility and Equipment, så har du oftast ett ägandeskap hos teknikavdelningen. Där ser man till att man har kontroll på vem som kommer in i anläggningen. Du har övervakning av dina ventilations- och dina renrum. Och där ligger oftast också media eller utilities, så vatten och gaser och sånt som man behöver till sin produktion. Och sen är det viktigt också att man kalibrerar sin utrustning och att man har kontroll på hur ofta det görs. Under material så har vi då lager och förråd där man då hanterar sina råvaror, sina förpackningsmaterial och även sin slutprodukt. Och där är det viktigt att man separerar sina material så att man inte blandar ihop dem som Anders sa. Och du kan ju också ha olika status på din slutprodukt om den är i karantän eller om den är under analys, så kan man ju inte blanda ihop den med den färdiga releasade produkten. Du behöver också ha ett bra system som hanterar ditt material så att man plockar det äldsta materialet först så att det inte blir liggandes kvar på hyllorna. Och i produktionen så fokuserar man ju mycket på ombyten, på kläder, på renrumsstädning och omgivningshygien så att man vet att man kan uppfylla de klasser som man har på sina renrum. Och bygger man en helt ny anläggning så måste man ha kontroll på Eudralexens annex 1 som kommer med nya krav på renrum och kläder och även på inneslutning av processsteg. Och för att ha kontroll på det hela så har man ju också en kvalitetskontroll där man har kontroll på samtliga delar av produktionsprocessen från inkommande material till färdig produkt. Och de trendar också data så att man vet att man, om man får problem med sin anläggning eller sin analysutrustning så ska man snabbt kunna identifiera det innan du får en avvikande produkt. Så kan vi ta nästa bild. Jag har tagit med V-modellen. Det är en väldigt gammal sätt att se det hela. Men jag tycker att den kan ge en bra överblick. Den vänstra sidan har du hela din planering för vad du ska göra. Hur du tänker dig validera och ha kontroll på hela din anläggning. Man delar oftast upp dem i flera underplaner för varje processsteg. Sen så definierar man sina krav i olika specifikationer. Och de ska man granska under tidens gång innan man kommer ner så långt så att man börjar bygga och köpa in sin utrustning. Och bygger man moduler så kommer ju den här testdelen som kommer på den högra delen oftast mycket tidigare för att man kan börja med den redan när vissa delar av modulerna är klara. Och det är viktigt att man, när man bygger en helt ny fabrik och man inte har ett kvalitetssystem, att man har en leverantör som har ett kvalitetssystem så att man kan köra igenom hela den här en bra bit innan du själv ska ta över. Och det ska man göra någonstans efter man har gjort sin operation qualification.
när du kommer in på processkvalificering, validering och rengöringsvalidering, så måste du köra enligt ditt eget system. Så fram till IQ-OQ kan du klara dig på leverantörens system. Och då ska jag lämna över till Lars som ska berätta om hur man planerar och genomför ett projekt. Tack Maria. Hur gör vi då våra projekt? Jo, oftast så brukar vi dela upp dem i olika delar som vi kallar för koncept, basic och detail design. Och syftet med en koncept och basic design är att definiera projektets omfattning, tid och kostnad för att kunna ta ett investeringsbeslut för projektgenomförandet. Och vad gör vi då i de olika faserna då? Jo, i en konceptstudie så definierar vi anläggningens omfattning ungefär till 60-70%. Och vi gör en grov plan på genomförandet. Och vi tar fram ett kostnadsestimat som är ungefär plus minus 30% av det totala genomförandet. Initialt i projektet så kartlägger man då och definierar designkriterier för tillverkningsprocessen och infrastrukturen då, som anläggningen behöver. Man listar också applicerbara regelverk som också kommer påverka tid och kostnad. Man utvärderar processtekniska lösningar och metoder. Och man tittar på logistik för produktion, personal och materialflöden. Man gör också en riskinventering för att få en säker process och arbetsmiljö. Man tittar även på tillståndsprocesser som miljötillstånd och bygglov. Och man sätter också ihop en layout för att definiera funktioner, processen och renrum samt infrastrukturen. När man sedan är klar med den första steget, concept design, då har man då valt vilken metod och vilka tekniska lösningar som man mer ska färdigställa. Så i en basic design så definierar vi alla designdokument ungefär till 80-90% färdigställande. För att också kunna få en mer detaljerad tidplan för genomförandet. Och ett kostnadsestimat för att estimera vad projektgenomförandet kommer att kosta. Här tar man också fram testplaner och för kvalificering och validering. Kvalitets- och projektplaner, riskanalyser för process och arbetsmiljö, systemhandlingar för byggnationer. Man tar även fram en 3D-modell för att visualisera installationsomfattningen. För att man ska kunna ta in bra priser för entreprenörskostnader och byggnationskostnader. När basic designen är klar så tar man sitt beslut om investeringsbeslut för genomförandet. Och då kommer man in i den fasen som vi kallar för detaljprojektering. Där man färdigställer designen, tar fram alla tillverkningsunderlag, handlar upp utrustning och entreprenader, tillverkar moduler, processenheter, utför testning i fabrik. Parallellt med detta så gör man sin programmering för automationssystemen innan man till slut kommer till site för att sätta ihop alla installationer och byggnationer som man driftsätter, testar med SAT, IQ, OQ för att slutligen utbilda personalen. Så det är de tre faserna som man normalt vedertaget i flera branscher genomför. Så jag tackar för mig och lämnar över till Lars Gunnar. Tack ska du ha, Lars.
Då ska jag prata om det modulära konceptet och vad som är lite speciellt för det och de fördelar vi har med det. Jag tänkte börja med den här bilden som beskriver vad vi egentligen gör då i ett modulärt koncept. Precis som Lars sa så jobbar man ju i de tidiga faserna fram med layout. Den här layouten tar vi fasta på naturligtvis. I nästa steg då så ska vi då modularisera den här layouten. Och det innebär ju att den ska ju anpassas så att den fungerar för det modulära konceptet. Och det innebär ju egentligen att vi vill ju helst använda då standardiserade modulstorlekar. Vi har ett fåtal, kanske 2-3 olika modulstorlekar i ett projekt. Och det har vi ju för att hålla nere på kostnaderna och på tiderna. Så att rent konkret så kan det ju bli så att man gör vissa justeringar i layouten så man inte får en onödig skarv på en modulskarv eller att man har en processutrustning på en modulskarv. För hela idén är ju att vi vill göra så mycket som möjligt av arbetet hemma i vår verkstad istället för på site. Färdigställa så mycket som möjligt. Nästa skede då, det är nere till vänster, så delar vi in vår byggnad i olika designarier. Och typiskt skulle jag vilja säga så försöker vi ju hitta de enkla bitarna först i anläggningen. Och då ska den här blåa delen, det ska illustrera att den delen har vi bedömt är lite enklare än den gröna då som jag illustrerar som en processintensiv del av byggnaden. Det kanske är långlivet equipment i form av utrustning eller det är processintensiva rum där. Och genom att dela in det på det här viset så kan vi ju skapa mer tid då för engineering och inköp just för de här svåra utrymmena. Det sista vi gör då är egentligen att vi bryter ner de här arierna sen i produktionsbatcher. Och det är ju egentligen en anpassning mot vår produktion. Så att projektet kommer ju förhålla sig till de här batcherna i form av att engineering, inköp och produktion ska möta produktionsstarten då för varje modul. Och typiskt skulle jag säga att så har vi en takt av 4 moduler i veckan. Det vill säga att varje vecka, när vi väl startar produktionen så varje vecka kommer vi frisläppa 4 nya moduler. Och då ska engineering möta den produktionsstarten med ritningar. Inköp ska se till att det finns material hemma. Och produktion ska naturligtvis ha bemanning för att kunna ta hand om de moduler som startas. Den här bilden visar ju det som egentligen Lars pratade om alldeles nyss. Vi har de olika projektstegen. Där vi längst till vänster då basic design som bedrivs då på någon form av systemarienivå. När vi sen går in då i detail design så har vi då, precis som jag sa, bryter ner designen i ett antal arier som är fasförskjutna i förhållande till varandra. Och där varje aria ska möta sin motsvarande produktionsstart. Så i det här exemplet så har jag då 3 stycken arier. En bit in i detail design så bryter vi ner då aria-designen i de här batcherna, precis som jag sa precis innan då. Och när vi startar då tillverkningen, egentligen när vi startar svetsningen av första modulen till fabrication area A, så ska vi se till att det finns ritningar till handa, det finns stålmaterial, det finns material överhuvudtaget. Och sen kommer då det takta på genom projektet och det här kommer bli en väldigt tydlig puls genom projektet, den här produktionstakten. Det kommer alla märka av. När vi har tillverkat ett visst antal moduler så kan vi sätta ihop dem, det kallar jag för pre-assembly. Då sätter vi ihop de här modulerna inne i vår stora installationshall. Det innebär att då kan vi börja installationsverifiera modulerna. Vi kan börja göra vissa tester, exempelvis kan man provtrycka delar av systemen, rörsystemen. Så att med det modulära arbetssättet så kan vi alltså, precis som Maria sa, så kan man påbörja testskopet redan hemma i vår verkstad. Och på så sätt så undviker vi då överraskningar som ofta kan ske på site.
Sen har vi en skeppning. Nu har jag illustrerat det som en skeppning, men det kan ju vara flera skeppningar. Det är ju lite grann tidplanen som styr och siteförhållandena, men man skulle kunna skeppa den här anläggningen då i kanske tre skeppningar. Eller en, som sagt, det beror på. Men det vi gör då det är att vi plockar isär modulerna, vi gör en preservering och vädertätar, sätter på något transportskydd. Sen lastas de på antingen en lastbil eller lyfts upp på en båt och skeppas då till mottagarlandet. De transporteras till sajten och vi lyfter upp modulerna på fundamentet, det väntade fundamentet. Då. Och där har vi en takt på någonstans 3-4 moduler per dag kan vi sätta på fundamentet. Ganska snart då så kan vi också börja med våra commissioning och kvalificeringsaktiviteter. Så att, som ni ser då så finns det en parallellitet i hela det modulära genomförandet på det här viset. Sen är det också så här att när det dyker upp problem, för det kommer alltid dyka upp problem genom ett projekt, exempelvis en autoklav för att ta ett exempel, blir sen i leverans. Ja, då kan man ju med ganska lätthet styra om produktionen så att man tar den modulen där autoklaven ska installeras. Den tar man senare i vår produktionsplanering. Man kan till och med göra som så att man monterar den här, installerar den här autoklaven på site. Att innan vi lyfter upp den modulen på fundamentet så lyfter vi in autoklaven. Så att man har en väldigt stor flexibilitet med det modulära konceptet. Tittar vi på tider, typiska tider, här har jag gjort ett estimat på ett projekt bestående av 50 moduler, cirka 2000 kvadratmeter färdig yta. Så skulle jag säga att då landar vi på totalt kanske någonstans mellan 18 och 28 månaders leveranstid från att vi startar en basic design till att vi lämnar över nycklarna till fabriksägaren. Basic designperioden skulle motsvara då någonstans 3-5 månader. Detail design 6-12 månader, men som ni ser så har vi då startat parallellt produktionen med detail design. Sen har vi den fas då fabrication, pre-assembly, pre-commissioning, någonstans 6-9 månader att få igenom de här 50 modulerna i produktion. På sajten någonstans mellan 3-5 månaders aktiviteter. Jämför vi detta med ett konventionellt stickbildbygge så skulle jag säga att vi kan kapa säkerligen 6 månaders leveranstid genom att jobba modulärt. Tack vare det här parallella arbetssättet och att man kan hantera överraskningar. Och 6 månader för farmaindustrin är ju det är mycket och det är väldigt mycket pengar. Att kunna starta produktionen 6 månader före ett konventionellt bygge. Sammanfattar man detta med modulär genomförandemodell så skulle jag säga att det är snabbt. Det är förutsägbart vad det gäller tid och kostnad. Och det är eftersom vi arbetar enligt fördefinierade arbetsprocesser och att vi kan minimera riskerna på sajt som ett stickbildbygge innebär så spar man kostnader. Det är en väldigt flexibel och anpassningsbar genomförandemodell. Vi hade exemplet med autoklaven, att vi kan hantera överraskningar när de dyker upp. Och en annan styrka är ju att vi faktiskt kan testa, vi kan påbörja testaktiviteterna redan hemma i våra egna lokaler. Det här är ett exempel då sen hur det färdiga resultatet blir. Som kund är man ju inte intresserad av moduler eller modulskarvar utan man vill ju ha en funktionell och fungerande anläggning. Och här har jag liksom valt några bilder från den anläggning jag levererat. Lite andra fördelar med det modulära. Jag har ju varit inne på det. Kortare tid till marknaden tycker jag är väldigt viktigt att påpeka. Den här förutsägbarheten vad det gäller tid och kostnad. Att du som kund vet ju vad det kommer kosta och när anläggningen kommer lämnas över. Det modulära konceptet det möjliggör ju då förenklingar av en komplex design. Det vill säga att man köper sig tid genom att göra det enkla först.
HSE, alltså arbetsmiljö. Jag vill säga att vi har en väldigt säker tillverkning eftersom merparten av vårt arbete sker ju inomhus på verkstadsgolvet. Vi behöver alltså inte stå utsatta för väder och vind på ställning högt upp och jobba, utan allt sker på fabriksgolvet. Och det är ju också en hög kvalitet på det vi gör. Att, i och med att vi jobbar inomhus och kan applicera någon form av clean indoor building arbetssätt så blir det en bra slutprodukt. Den flexibla tillverkningen och den integrerade testningen också att nämna. Slutligen skulle jag nämna några referensprojekt då som vi har gjort tillsammans med AFRI. Och här är ett exempel som vi gjorde för Lille till Puerto Rico, 280 moduler. Här är ett annat projekt. Vi levererade faktiskt två fabriker till Indianapolis till Lille. Det här var en biotech API-anläggning, 192 moduler. Till Merck i Durham, North Carolina, gjorde vi också två projekt. Här visar ett av dessa på 114 moduler. Det var en fill finish-anläggning. Och slutligen tänkte jag visa ett exempel från ett projekt som jag gjorde för GSK Biotech som levererades till Montana, till en liten ort som heter Hamilton mitt inne Montana. Och det här projektet är också ett väldigt bra exempel på hur man kan designa och bygga en fullt fungerande anläggning i Sverige. Plocka isär den, skicka den med båt och sen köra den på lastbil tvärs genom hela USA för att sen sätta upp den då ute på landet som det var på den här sajten. Så, då ska jag avslutningsvis bolla över återigen till Lars som ska berätta om den tänkta projektorganisationen. Ja, då har vi försökt att använda de här fina färgerna igen här på våran klassiska organisation för projektgenomförande. Vi har i grått har vi då projektledning, projektstyrning, uppföljning, kvalitet och säkerhetsfunktionerna i projektet. Och en gemensam styrgrupp med kunden uppe i högra hörnet. Den blåa delen försöker vi symbolisera detaljprojekteringens del. Där vi har projektledaren, delprojektledaren tillsammans med alla disciplinerna som är med i projektet. Den gröna delen då, som sker då parallellt, är ju då konstruktionen. Tillverkningen, prefabriceringen i verkstad. Den gula delen är på site. Och den röda är då test som är med då i alla faserna från projektering, konstruktion till site. Idag har AFRI och M-tunga kapacitet och möjlighet att tillsätta alla de här funktionerna i alla de här rutorna med egen personal. Vi har även ett antal specialister inom olika områden som man kan tillsätta i olika discipliner för specifika processlösningar eller automationssystem eller kvalitetsaktiviteter. Vi har också en organisation som kan jobba med det som är runt själva produktionsanläggningen, infrastruktur som markarbeten, skalskydd, reningsverk, lösningsmedelsåtervinningar etc. som också behövs. Så det var det som jag hade tänkt avsluta med och lämnar över till Lars Gunnar igen. Ja, jag ska inte säga så mycket mer utan jag vill tacka för att ni lyssnade och jag lämnar över ordet igen till Hanne-Mette. Tack ska ni ha. Tusen hjertelig takk skal dere ha også for en detaljert og utførlig beskrivelse av hvordan dere jobber og hvordan man kan jobbe modulbasert når man skal bygge store, komplekse prosjekter. Som vi forstår så er det mye spesialistkunnskap som skal sammen før man er i mål med valg knyttet til å bygge fabrikker generelt og antibiotikafabrikker spesielt. Vi har noen kommentarer. Nora ønsker gjerne å gi en kommentar om tidslinjer fra kvalifisert. Ja, jeg tenkte for at det kanskje er litt viktig å høre meg.
Hörde du mig? Kan du höra mig? Ja, vi hör dig. Jag tänker att det är ju en... Jag tänker att det visar hur lång tid det tar för att du har en kvalificerad fabrik. Och så syns jag bara det var viktigt att poängtera att efter det så ska man ju göra då produktvalidering och sätta produkter på stabilitet och så på en måte få myndigheter till att komma och inspicera anlägg och få produkterna godkänt. Så det är ju, och där tänker jag att i och med att detta är ett norskt initiativ kanske man kan få någon support från Legemedelverket där till att göra de inspektionerna hurtigare. Så det var mer ett sånt inspel, för ellers så kan det gott gå ett och ett halvt år till två år för då du har fabriken klar till den har på en måte produkterna godkänt då. Tusen takk, Nora. Er det noen av dere som har lyst til å kommentere noe, Lars eller Lars Gunnar eller andre? Nei, men det er helt riktig det Nora sier, og den tidplan som jeg la opp, den fokuserer jo på vår del i arbetet. Sen er det precis som Nora sier, sen skal det anleggning kvalificeres, og at man skal liksom få hela den biten på plats. Så det, återigen, kan man liksom kapa ett antal månader här på en genomförande modell, så är det otroligt värdefullt på start och uppstånd när det väl startar anläggningen sen. Mm. Och också Christer Thungar, så tusen tack. Och tusen tack för gott svar på det också. Christer Thungar representerar Merck Life Science och lurer på om Entunge Afri är öppen för vem de samarbetar med. Med tanke på leverandører av systemer som måtte inngå i fabrikkene. Dette spesielt med tanke på de ulike produksjonstrinnene. Det som Merck Life Science som spør. Jag kan väl kommentera på det från vår sida. Så vi har ju inga kopplingar eller bindningar vad det gäller vilka processleverantörer vi använder i våra projekt. Utan vi är ju fristående, utan vi väljer ju den processutrustning som är lämpligast för respektive projekt och respektive process. Så att jag kan kommentera det också att oftast i projekten så är ju kunden delaktig i val av leverantörer. Det måste inte vara så, men ofta är det så det är inget konstigt. Mm. Ja. Ja, det var en kommentar fra Christer her bare på den single-use bioreactor som oftest benyttes med malske celler. Antibiotikaproduksjon, er det gjærceller? Er det samme type systemer eller andre som brukes til den type ting? Det er liknande, men ikke samme. Og det er helt riktig at single-use har kommet lengre hva det gjelder mammaliecelltilverkning, men det har nu börjat komma ut produkter på marknaden vad det gäller även för gärceller då. Och just den som är på bilden där, det är en fermentor alltså för gärceller, inte mer tänkt för det än för mammalieceller. Men det är ju det också att det är ju i produktionsfasen här så är det ju väldigt stora volymer. De här fermentorerna som vi pratar om, de är ofta mellan 20 och 100 kubikmeter. Så att det är därför skalan i gärcellstillverkning är ju oftast större än i mammaliecelltillverkning. Mm. Och i den sammanhangen också så är det ett spörsmål från Astrid. På bakgrund av deras erfarenheter med bygging av fabriker, är det realistiskt att kunna bygga en fabrik med mer än ett antibiotikaprodukt? Og er det praktisk mulig å bygge tilstrekkelig avskilte produksjonslinjer? Skal jeg svare på den, eller? Ja, det kan jeg gjøre. Jeg kan begynne å svare i alle fall. Det er definitivt en utmaning, skal vi si. Det er en utfordring at eftersom det er såpass strikta forholdene hva det gjelder korskontaminering och separation av produktionsprocessen. Så där måste man gå in och titta mer specifikt på när man talar om multipurpose, vilka produkter är det man vill köra parallellt och multipurpose. Om man talar om olika varianter av penicillin så kan du förmodligen sätta upp en strategi för hur det ska hanteras. Men det är ju absolut omöjligt att använda
olika, alltså säga att använda icke betalaktanbaserade produkter i samma anläggning. Mm. Da viste det vel kanskje også på den sliden som viste kommentarer til contaminations. Exakt. Kompleks produksjon. Så der er det en kommentar fra Knut Danielsen. De fleste av de aktuelle antibiotika semisyntetiske, med andre ord, kjemisettopp vil også behøves i tillegg til alt som inngår i fermentering og rens. Helt korrekt. Det er, altså, det, de fleste som man tilverker nå for tiden baseres ut på den her 6 APA, då, at det kreves då noen form av kjemisk hantering downstream, der du byter ut eller hänger på de så att säga, kedjor och molekyler på din grundmolekyl som du vill ha. Så det är helt korrekt. Mm. Så med noe av den insikten som både dere och Nora Håberg fra Selje har gitt oss i dag, så har vi i hvert fall økt insikten vår i hvor komplekst dette er, og vi er veldig glad for at myndighetene nå planlegger en grundig mulighetsstudie for å se på hva som er et godt mulighetsrom og utfordringer og hva som kan være gjennomførbart. Så tusen hjertelig takk til dere fra AFRY og MTOMA. Det var et veldig, veldig spennende seminar, og jeg vet at mange av dere som lytter også har ulike typer produksjon i Norge, så jeg håper, og vi håper, at dette seminaret har vært nyttig for dere på flere plan. Tusen takk til Forskningsrådet som har finansiert Life Science Pilot, som er det prosjekt- og programrammen som har gjort det mulig for oss å sette opp og sette fokus på dette i dag. Og stor takk til Astrid Hilde Myrseth som har ledet prosjektarbeidet i Life Science Pilot for oss også. Og Arne Petter Sanne, ønsker du også å gi en kommentar og et spørsmål? Ja, tusen takk. Veldig gjerne bare takke til AFRY og MTUNGA for en informativ og spennende presentasjon. Og så hadde jeg et spørsmål i forbindelse med, det var til Lars, i forhold til engineering phases. Den første fasen, konseptdesign, jeg skjønner at det vanskelig å gi et eksakt tall, men hvor omtrent cirka ligger dette i pris? Ja, det beror helt på omfattningen av projektet såklart, men självklart. Ja, men och den gör man ju också tillsammans med kunden som är med och formar designkriterierna så att säga, så att men mellan 2-4 miljoner skulle jag tippa. Ja. Okej. Okay. Ja, men tack. Tack. Så med det tror jeg at vi skal si tusen takk for i dag. Jeg kan også fortelle at under Life Science Pilot så skal vi nå onsdag til fredag ha et kurs i regi av CFPIE, som flere av dere kjenner, som er Drug Development Process, fra innovasjon til produkt på markedet. Så det er også svært relevant i den sammenhengen som dette møtet har vært også. Og der har vi allerede 37 deltaker, egentlig et fulltegnet kurs, så det blir veldig spennende. Så igjen, tusen takk til alle dere som har lyttet inn på seminariet i dag, og vi kommer til å sende ut kontaktinfo til de som har snakket etterpå, sånn at dere har mulighet til å komme i kontakt og fortsette dialog en til en om det skulle være ønsker om det. Så tusen hjertelig takk. Takk så mye. Takk, takk. Tusen takk alle sammen. Hei, og takk så mye. Takk for da. Hei da. Takk, ha det.